Meddelandefunktionen i Canvas hittar du via huvudmenyn här ute i kanten. Och här ser jag att jag har två stycken olästa meddelanden så jag klickar på min inkorg för att läsa dem. De olästa meddelandena är markerade med en grön plopp. Canvas kallar det här för konversationer. Och om vi klickar på en konversation så syns det tydligt varför det kallas konversationer. För här syns ju allt som Emma och jag har skrivit under den här rubriken. En väldigt praktisk funktion här är att det syns direkt vilken kurs den här studenten går. Och det kan ju vara bra om du som jag undervisar i flera kurser. Om du har väldigt många kurser och väldigt många meddelanden kan det också vara praktiskt att filtrera. Här uppe kan du välja att du bara vill se meddelandena från en viss kurs. Det går också att söka i den här sökrutan och då kan du söka efter meddelanden från en viss person. Det kan vara väldigt bra att hålla sin inkorg rensad för att inte ha så väldigt mycket att leta bland. Och då är det bra att veta skillnaden mellan att arkivera och att ta bort. Om du tar bort ett meddelande från Canvas så är det borta och du kan inte få tillbaka det igen. Därför tycker jag det är en väldigt mycket bättre idé att välja att arkivera. För om jag väljer att arkivera ett meddelande här så finns det fortfarande kvar sparat och jag kan plocka fram det meddelandet igen om jag skulle behöva det vid ett senare tillfälle, helt enkelt genom att välja arkiverade. Och om jag då också väljer vilken kurs jag vill se arkiverade meddelanden ifrån så får jag ganska så enkelt att hitta gamla meddelanden. För att starta en ny konversation så ska du också gå till inkorgen och sen klickar du på pennan här uppe och väljer att du vill skriva ett nytt meddelande. Men innan du kan börja skriva meddelandet så måste du välja vilken kurs det gäller. Och jag tar och väljer samma kurs som det här kom från. Och sen går det att skriva namnet på någon i kursen. Så kommer den personen upp i stort sett direkt. Det går också att hitta personer i kursen genom att klicka på den här symbolen. Och sen välja om det är till exempel student jag vill skriva till. Och så hålla kontroll nere och klicka på flera personer för att välja dem jag vill skriva till. En tredje funktion som kan vara användbar är att det också går att skriva till sektioner eller grupper. I den här kursen finns inga kurslektioner, men däremot finns det studentgrupper. Så jag väljer studentgrupper. Och så väljer jag att det är basgrupp 1 jag vill skriva till. Och då kan jag högst upp här välja att jag vill skriva till alla i basgrupp 1. Normalt sett när jag har valt en grupp så kommer det att skickas som ett meddelande till hela gruppen och alla i gruppen ser att alla har fått det. Ibland kan det ju vara så att jag vill använda gruppfunktionen men ändå skicka helt individuellt och i så fall bockar jag i skicka individuellt meddelande. Det går bra att bifoga en fil till meddelandet. Men där vill jag varna lite för att bifoga allt för stora filer, för det kan vara lite knepigt att hantera. Men mindre filer, till exempel ett Word-dokument, går bra att bifoga. Nu tar jag och skickar det här. Kanske känner du dig mera bekväm med att få dina meddelanden i din vanliga e-post. I så fall väljer du kontoaviseringar. Och en bit ner under konversationer så kan du välja att du vill få avisering vid konversationsmeddelanden. Jag har valt att ställa in den på meddela omedelbart, men som du ser finns det olika nivåer. Och det som i så fall händer det är att du får en kopia av meddelandet till din e-post och där kan du svara på det. Där går det dock inte att bifoga filer och det går heller inte att skicka formaterad text, utan du kan enbart svara med ren text. Om du använder appen för Canvas i din mobiltelefon så kan du också välja att du vill ha en avisering i mobilen. Och då kommer det upp ungefär som ett chattmeddelande i mobilen som du kan svara på direkt.